God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det ju nyår. Så roligt men också nervöst när man är en djurägare. Klockan är 8:30. Jag har haft morgonen här i stallet och släppt ut hästar. Jag har gjort alla mina sysslor och så för dagen och förberett boxen inför tolvslaget. Så att utöver våra vanliga liksom, måltider och så hästarna får, så har jag förberett en höpåse till tolvslaget. Jag har lagt in en höboll, han har hönät, han har en liten boll med morotsbitar och han har en sån här müsli slicksten som jag har hängt upp. Så att nu är boxen preppad, han har saker att göra. Och det kommer vara folk i stallet vid tolvslaget. Så det känns väldigt skönt i hjärtat. Man är ju ändå lite orolig. Detta är första nyåret tillbaka i det här stallet. För att jag stod ju på ett annat stall ett tag. När jag stod i det nya stallet, alltså det som jag stod i innan då. Så var han ganska orolig. Men då var det också att det var massa nytt med flytten. Men nu är vi ju tillbaka liksom sen snart ett år. Så att det ska nog gå bra hoppas jag. Men nu i veckan så har det ju varit lite när det har blivit mörkt att folk har varit ute och skjutit ändå trots att man inte får. Vilket är otroligt frustrerande när man då är en då hästägare. Så att jag vill bara påminna folk om att tänk på att det finns djur som blir alltså skräckslagna. Jag fick upp ett inlägg igår på Facebook där det var någon som påminde om detta liksom, och att det var att deras häst hade gått bort på grund av alltså den hade liksom lagt sig ner och dött i hagen för att den blev så skräckslagen. Och för oss hästägare blir det väldigt svårt liksom, för att ja, men nu exempelvis nu på nyår man får börja skjuta från 18, men generellt så tycker jag liksom att håll er till tolvslaget eller åtminstone till 18 dagen som man får skjuta. Det blir väldigt svårt för djurägare att kunna navigera det när det sker. Liksom, vi behövde ta in våra hästar tidigare här om dagen för att det var folk som sköt och Meffe var skärrad och rädd och sådär liksom. Så bara en liten påminnelse här. Tänk efter liksom hur ni gör och era ageranden. Men jag är fan klar i stallet. Nu så ska jag rulla hemåt. Vid 14 så kommer Ophelia till mig. Vi ska fixa oss tillsammans. Och vid 17 så ska vi vara hos våra kompis med lite andra tjejer. Så det ska bli svinroligt. Och ni kommer få följa med på den här dagen. Uppdatering härifrån. Jag kom hem från stallet vid typ 9 kanske. Eller någonting. Och jag har duschat. Gjort en everything shower. Ophelia, hon är på ingång, hon kommer om typ 30 minuter så det blir perfekt. Vad är klockan? Den är typ vid 1 ungefär nu, så att vi lär väl äta lunch tillsammans och sen så ska vi fixa oss och så tillsammans. Inför kvällen så ska det bli supermysigt, så ska vi liksom sitta här, jag ska ta fram en till stol, alltså så mysigt att sitta här och sminka sig tillsammans och lyssna på musik, göra någon drink eller så, så att det blir toppen. Jag ska nu ta och föna mitt hår så att det är klart. Jag var här om dagen och köpte nya såna instaxbilder till min Polaroid, så den måste ju givetvis följa med ikväll. Jag kan visa er vad jag ska ha för klänning. Alltså vad gör man med en bröllopsklänning? Den har hängt ett halvår. Ska man spara den och lägga i en låda till mina framtida barn? Nej, men jag ska ha en halterneck klänning. Glitter. Nej, nu så ska jag ta och gå och föna mitt hår i alla fall. Nu har Ophelia anlänt. Halli, hallå. Hallå, hallå. Och vi har köpt mat. Här ska ni få se. På min. Här har vi gyrosallad. Ska bli himla gött och damma detta nu. Sen är det typ dags att börja fixa sig. Mm. Så att vi är liksom klara. Mm. Nu ska ni få se här, vi ska snart sticka. Gud vilket ljus. Här har vi mitt färdiga resultat med klänningen och allting. Och nu så ska vi packa det sista, vi kommer bli upplockade av vår kompis Klara. Och så ska vi åka tillsammans.
till vårt firande. Vi är så taggade. Ska bli så kul. Här är vi Ofelia. Är du taggad? Ja. Ja? Dagens förrätt. Jag har friterat rispapper, en avokadoröra med lite tomat så. Och sen så är det räkor med lite chilipulver och sen så har vi rom. Vi ska snart till bussen in till stan. Jag har bubbel i alla fall. Hon har bubbel. Är det öppet nu? Är det öppet? Vi firar tagslaget. Då är det våran buss. Vi måste inte komma. Vi måste förbi oss. Nu väntar vi på en taxi. Vi kommer missa tagslaget. Skål! Gott nytt år! Tjena på er, det är dagen efter. Jag vet inte ens hur lång video blev igår, så ni får jag hänga med lite idag med. Jag ska knäppa mig en liten PK här. Åh, det ligger chips här, finns det något kvar? Det finns kvar. Gårdagen var jättebra, vi hade det väldigt roligt. Alltså nu har jag mascara kvar här. Det var väldigt kul. Vi var då först hos Celia och sen så skulle vi, det var så roligt, vi skulle dra in till stan och kolla på fyrverkerier vid ett litet torg. Och alltså vi står där och väntar på bussen. Bussen den blir en minut sen, två minuter sen, tre minuter sen. Och sen slutar det med att bussen kommer men den bara kör rakt förbi oss. Och så var det så kul för då stod det verkligen så här: gott nytt år på bussen. Och den bara prejade förbi oss. Så att det blev ju ingen bussfärd in till stan då så att säga. Så då ringer vi en taxi och bara hämta oss nu liksom. Och så var det en riktig stjärna som kunde köra oss då. Men det slutade med att vi missar tolvslaget. Vi hann inte in till stan. Men alltså vi hade, alltså den där taxiresan, det var något av det roligaste. Alltså det var så roligt, vi hade så kul. Och sen så poppade vi vårt bubbel i bilen istället. Det var fint. Nej så att det var, alltså något av det roligaste nyår jag haft ärligt talat. Alltså vi hade så kul. Och bara så här, så otippade grejer hände.
under kvällen. Tolvslaget är inte lika intressant för en när man är äldre liksom. Så att vi var inte ledsna över att vi missade, utan vi hade så kul i den här taxin in till stan. Och vi skulle ändå gå och sätta oss och ta någon drink någonstans. Så att vi skulle ändå in till stan oavsett liksom. Ja, så att vi satt oss och tog en drink någonstans. Ja, innan vi skulle be oss hemåt. Jag minns inte när jag kom hem, typ 20:02 typ. Carl, han har stuckit till jobbet. Han jobbar idag. Hästarna, det gick bra för Memphis. Han var lite stressad, men sen lugnade han sig efter. Så att det var ganska lugnt. De sköt tydligen inte så mycket där. Vårt stall ligger liksom lite avskilt. Alltså idag kommer jag verkligen bara chilla hemma. Alltså även fall, alltså jag har aldrig varit bakis eller någonting. Så att jag känner mig alltså som vanligt liksom. Så det är ju asskönt. Sen är jag ju trött liksom, eftersom att man var igång hela dagen igår och kom hem sent liksom. Men jag har ändå fått mycket timmar sömn ändå. Så jag känner mig pigg liksom. Alfons verkar mer sliten än vad jag själv är. Nu så ska jag kolla på tre shots senare årets vad heter det? The Reward Show. Jättekul grej. Miss Lisabelle, alltså glutenfri pizza är godare än vanlig. Jag har aldrig riktigt varit så förtjust i pizza. Men alltså den glutenfria, den är så god. Jag är nu i stallet. Har hämtat Meffe, vi är uppe i ridhuset nu, ska släppa honom lite tänkte jag. Han är lite stissig idag. Märker jag sen när jag tog honom från hagen. Man märker när man går med honom att han är lite så inget allvarligt liksom. Men ja, alltså utifrån igår liksom, att man märker att ja, lite stressig. Men ändå lugn. Jag menar, det är svårt att förklara. Men alltså när man har ett djur, man känner ju den så himla bra. Så man märker ju när det är liksom inte helt hundra. Så jag ska i alla fall låta honom gå lite här lättsamt. Det är liksom ingen mening att rida honom idag. Eftersom att han kommer vara fortfarande lite stissig liksom från nyårsafton. Så vi ska bara, så att han får röra på sig lite och sen ner in i boxen och äta mat och sådär. Bara lite lättsamt så. Vad bra det här går. Jag behöver min stövel. Kär någon. Min stackars fot. Gud, jag kan inte stå på ett ben så här. Nej. Gött. Gött. Nu har jag kommit hem från stallet. Alltså, vilken stalldag alltså. Ja, ni såg ju när jag la ut hö att jag gick ur min stövel. Ja, rätt ner i gyttjan. Var lite kämpigt. Sen så var det att jag skulle upp till ridhuset då med Memphis där. För jag tänkte att men jag behöver att han rör på sig lite. Men att jag inte ville rida eftersom att det var nyårsafton igår. Och då kan det vara att han fortfarande är lite stissig. Så då tänkte jag att men då släpper jag honom i ridhuset. Så han kan jogga av sig lite liksom. Bra idé tänker jag. Ja, kommer upp. Börjar låta han gå lite. Nej, men tror ni inte att de börjar skjuta raketer då? Så Meffe blir jätteledsen såklart. Och springer runt som en drake. Så då var det bara att klampa ner igen. Så det blev inget med det. Så stod han där i boxen så här ledsen över att folk hade skjutit och bara så här. det är inte lätt alltså. Det är inte lätt. Sen nu så skulle jag in på Willis. För att jag var så sugen på så här röda vindruvor. De var ju slut såklart. Så det blev inte det. Men de hade kampanj på glutenfria lussekatter. 20 spänn påsen. Så jag köpte två. Så det ska jag fika med. Och så köpte jag en juice. Och den här har jag inte provat. Och den är äpple, vindruva, körsbär, jordgubb.
svart vinbär. Lät skitgött. Mm. Alltså den här juicen var så god. Mm. Nej men alltså det är så nice att komma ut lite. Så på kvällen så kan man bara komma hem och liksom mysa ner sig i soffan och sen gå och lägga sig. Alltså jag älskar det. Mm. Nu är det dags för mig att gå och lägga mig. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med på min nyårsafton och lite här nu. Min första dag på 2024. Men tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera. Vad har du för nyårslöfte 2024? Så får ni ha så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!